Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi recensera La Quilla, som är Pernilla Wahlgrens egna hudvårdsmärke. Och för lite mer än en månad sedan så la jag upp en video här på YouTube där jag testade grejerna för första gången. Vi gick igenom dem, vi pratade om dem, vad jag tyckte och tänkte och så. Och sedan sa jag att jag kom tillbaka om en månad. Sen gjorde de en helvändning, jag var väldigt chockad. Och släppte fler saker, som till exempel ett solskydd. De har också släppt en gradual tanner. De har släppt en glow, lystgivande dagkräm. Och alla de sakerna har jag testat lika hårt, för de kom väldigt kort efter videon. Jag har testat dem lika hårt som alla dessa produkter. Det enda som jag inte har testat är då den nya vitamin C-serien. Den släppte de nu bara... När jag spelar in den här så är det bara några dagar sedan. Så jag bestämde mig för att inte ta med det i den här recensionen. För att vitamin C behöver man också lite längre tid att utvärdera. De här grejerna är annars den enda aktiva produkten förutom masken. Och det är ju en mask, så det är lättare. Är ju BHA-tonen. Så... Jag tänker att jag ska göra det. Jag har använt de här relativt exklusivt under hela den här månaden. Jag har såklart använt lite gamla goingar och sånt med. Men jag tycker att jag har bildat mig en väldigt, väldigt fin uppfattning om de här produkterna från La Quilla. Alltså Pernilla Wahlgrens märke. Så, låt oss prata om dem. Jag tänker att vi börjar prata om de här sakerna som faktiskt har släppts efter det initiala släppet. Jag tror att jag har plockat fram allting. Missar jag någonting så får jag helt enkelt hook me up. Det första som jag kan prata om var ju någonting som jag faktiskt inte pratade om så mycket i första videon, för att jag glömde helt enkelt. Och det här är Get Glowing Exfoliating Peel Mask. Den här är inte för mig, kan jag säga. Det här ska vara en djuprengörande exfolierande mask som ska lämna huden rengjord, exfolierad och så. Den luktar jättegott, förpackningen är det inget fel på och så, men den är alldeles för hård för min hud. Den har både AHA och enzymer i sig. Och jag trodde att den här skulle funka, men nej, det här är alldeles för hård för mig. Jag tycker att det blir lite för mycket exfoliering på för liten liksom tid, lite för hårt. Med det sagt, har man en mer tålig hud än vad jag har, oljigare hudtyper, mindre känsliga, inte för att jag är jättekänslig, men jag har ändå lite små eksem och jag är lite småkänslig, och framförallt när man är väldigt torr så blir man ofta ganska känslig. Har man då en mer tålig hud så tror jag att man kommer tycka om den här. Den är också... Alltså jag tycker att ingredienslistan ser ganska fin ut. Den har saker som alkohol, parfym och sånt som kan irritera. Men den har liksom inte, vad jag gissar, irriterat min hud på grund av de sakerna. Utan det är helt enkelt bara för lite för kraftig exfoliering för mig. Och det tycker jag typ är helt okej, för att den här är nog inte gjord eller anpassad för mig överhuvudtaget. Så den börjar vi med att prata. En sak som jag har testat allra minst utav den här, jag har faktiskt bara testat den två kvällar här nu på kort tid, det är La Quilla's Gradual Tan Body Lotion. Jag lovar att prata mer om det här på mina sociala kanaler överlag. Jag tänkte också att jag skulle försöka få till en dag en sån här typ reel eller en TikTok eller så, där ni får se skillnaden. Men det är så svårt att filma brun utan solvideor och få exakta färger. Alltså även om jag har samma lampor, det är mörkt lägg, tärn och så, så blir färgen ändå lite olika från video till video. Och då blir det också det dag på dag, om man säger. Men den är väldigt, väldigt milt parfymerad. Den är härlig och återfuktande och ger en fin lyster i huden. Lite brun utan soleffekt, inget galet perfekt. Man bara vill typ ha någonting som underhåller, en mossbrun utan sol, eller man vill bara bygga upp en lite bränna eller hålla uppe sin, vad ska man säga, naturliga bränna eller så. Tycker om den, men jag har inte testat den tillräckligt för att kunna ge en fullvärdig recension. Och det här är det enda i de här produkterna som jag tycker, allt annat har jag en fullvärdig recension på. Men den här kan jag tyvärr inte säga helt säkert, för jag har inte hunnit använda den tillräckligt mycket. Jag har testat alldeles för mycket brun utan sol för att kunna avgöra helt. Men den är mild parfymerad och jag tycker om den. Så mycket kan jag säga. Sedan har jag den produkten nu. Nej, vi kör solskyddet först. Jag testade solskyddet första gången på min Instagram. Oj, nu har det blivit en sån här liten plutt. Jag hatar det blir så. Det är ofta i pumpflaskor. Det blir som en förhårdnad typ. Men den här är skithärlig. Väldigt, väldigt återfuktande SPF 50 som... sjunker in fint och ger en jättefin lyster. Och jag testade den i en sån här liten, jag håller på med ett solskyddstest som när som helst är slut på min Instagram. Jag har spelat in de sista
senaste veckorna, så de ska bara upp på Instagram också. Men det kommer komma en full recension på alla solskydd jag har testat den här våren här på YouTube. Men det jag kan säga om den är att den är superlätt, den lämnar en fin återfuktad yta, inget typ av vitt cast. Den här tycker jag är en av L'Aquila's bästa produkter. Och folk säger att den här är väldigt, väldigt lik Skin Citys solskydd, Lyko solskydd, Apotek i hjärtat, nej Kronan tror jag det är, som den också är väldigt lik. Och den är väldigt lik dem, men det är ett väldigt, väldigt bra solskydd. Jag gillar också pumpen, jag gillar hur de beskriver den, och den sjunker in fint och den lämnar en fin glöd. Jag tycker jättemycket om den här, en solklar SPF och faktiskt en av L'Aquila's absolut bästa grejer. Och jag tycker som sagt jättemycket om den, jag har den på huden idag, men det är ju under allt smink såklart. Men ni ser ju, den bara sjunker in, det bara säger swoosh eller swoosh, och den har ingen typ av vitt kast, ingenting. Då har inte jag liksom upplevt några problem med den här överhuvudtaget. Jag tycker jättemycket om den, jag kommer absolut att använda slut på den. Min favoritprodukt från L'Aquila punkt är dock det här. Det här är L'Aquila Silky Soft Foaming Cleanser. Och jag kan inte trycka på den här, för den har liksom fått in luft här i. Men, vänta, jo kanske om jag smyger igång lite, men ni ser hur mycket jag har använt. Otroligt mycket, wow! Det här är på riktigt topp, jag säger i alla fall topp 5 favoritcleansers of all time. Den här är jättetrevlig, rengör jättefint, lämnar huden återfuktad och plumpad och lystrig. Men rengör även ordentligt. Jag hade med mig den här till Amsterdam när jag var där med min mamma, och den här tog bort all typ av solskydd, alla spår av allting, alltså bryngelé, you name it, allt det här utan några problem, utan en oljerengöring. Den här är fenomenal. Jag kommer definitivt att köpa en sån här till när den liksom är slut. Så om L'Aquila någonsin vill sponsra mig med någonting, this is it hörni. Den här är så jävla bra, mild parfymerad, ingen irritation i ögonen, på eksemen, ingenting. Jag älskar den här, den är överdrivet bäst. Och det är väldigt, väldigt många som brukar jämföra nu då L'Aquila med Hiccup. Vi har pratat om det förut, de produceras i samma lokaler som Hiccup gör, alltså svenska krämfabriken här i Sverige. Och många som ville se liksom likheter och så, jag tycker inte att de är så lika. Det finns en produkt här som är väldigt lik Hiccup, men annars så är det väldigt stor skillnad från Hiccups produkter. Men den här, jag tycker att Hiccup gör fantastiskt bra produkter, men jag saknar någonting på rengöringen hos Hiccup, och det är det här jag har saknat. Den här är fortfarande rik och löddrig och härlig utan att torka ut, och verkligen helt fantastisk. Jag tror verkligen att en mogen hud eller en torr hud skulle älska den här, men den är inte heller fet eller oljig på något vis, så den skulle funka även för en oljigare hudtyp. Jag älskar alltid med den här. Jag tycker också att det är 150 ml, så jag tycker också att det är en rimlig prislapp på en rimlig liksom mängd produkt. Åh, jag älskar den här. Den är så bra, funkar jättebra också med en foreo, med händerna, på blött ansikte, på torrt ansikte. Älskar, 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 älskar. Bästa alla L'Aquila produkten, punkt. Ögonkrämen, alltså den är trevlig, den är bra, men det är inte så mycket. Den heter My Favorite Eye Cream. Det är inte My Favorite Eye Cream här. Den är väldigt fin under makeup. Den får concealer och sånt och sitta väldigt fint på ansiktet och känns väldigt bra, irriterar inte ögonen, får inte mina ögon att vattnas, liksom inget negativt så. Men den gör inte så mycket mer än så. Svar ja, jag märker skillnaden om jag har den under concealer eller inte, men mer än så gör den inte. Jag vaknar inte liksom mer återfuktad och så. Den är liksom helt enkelt inte fet nog för att kunna ge mig jättemycket. Och det står att den ska vara så här: reduce puffiness, intense hydrating, improves firmness. Jag har inte märkt någon skillnad på firmness. Jag tycker inte heller att den har reducerat min puffighet någonting. Men den är återfuktande, men inte mer återfuktande än typ alla ögonkrämer jag någonsin har testat. Så den här har jag faktiskt skippat. Om det inte är så att ni absolut inte har någon ögonkräm och vill ha allting i samma, så är det inte nödvändigtvis en dålig ögonkräm, och den är också väldigt billig. Men det är inte heller någonting som jag bara wow, so nice, I love you so much. För att L'Aquila har bra produkter, och den här är bara medioker, om man säger så. BHA-tonen är magnifik. Ni ser, jag har använt, det här är inte en produkt som jag använder varje dag, om ni undrar varför jag inte använt mer. Jag har använt snart halva. Jag förstår att man kan använda den här varje dag, för den är väldigt mild. Men jag har ingen problematik att jag behöver använda den. Jag använder den ungefär kvällstid varannan dag, typ.
typ. Och jag gör inte heller det religiöst, utan typ som nu, nu har jag smink på mig, men jag brukar ha ganska mycket orenheter, och det har jag även nu för att jag har mens nu när jag spelar in det här. Jag brukar ha ganska mycket orenhet runt min haka, och då kan jag öka lite grann. Men överlag så vill jag bara att jag ska hålla min textur fin, porerna rengjorda, näsan texturfri och så. Och jag älskar BHA. Paula's Choice BHA är min absoluta favoritprodukt. Jag kan rekommendera den till er allihopa. Men jag tycker att den här är jättebra. En av anledningarna till varför jag också tycker om den extra mycket, jag ska se om jag kan få ut lite och visa, det är inte säkert när den är så glänsig. Men den här är, ni ser kanske, den är så otroligt, otroligt lystergivande i sig. Och den är otroligt, otroligt fet nästan. Och det är inte någonting så här, det är ingen typ av flottighet som ni som är oljigare behöver vara rädda för. För att det är inte så att den gör det. Men den är mycket, mycket fetare än Paula's Choice. Den är liksom, den är inkapslad i någon typ av liksom, jag vet inte om det är, alltså det står ju att det är Exfoliating BHA, Hydrating Hyaluronic Acid och Pomegranate enzymer. Pomegranate, säger man så? Enzymer i alla fall. Och jag kan inte säga vad det är i den här. Det är ju salicylic acid, den är ju då givetvis BHA. Jag kan inte säga vad det är i den här som gör att den är så här flötig. Men jag älskar det. Och jag tror också, inbilla mig, att det är ett väldigt, väldigt skonsamt sätt att använda BHA på. Och därför så tror jag också att den här skulle kunna användas väldigt ofta och väldigt mycket utan att överexfoliera huden. Förutsatt att du inte har massa andra exfolieringar. Inte om du liksom håller på med mask hela tiden och du vet såna här grejer. Utan om du har den här strikt som din exfoliering typ, då kan du nog använda den ganska mycket så länge du inte använder någonting annat. Den är också oparfumerad, jag älskar förpackningen. Den här kommer jag absolut använda upp och antagligen kanske köpa igen. Supertrevlig produkt. Verkligen, de här två i kombination är svintrevlig. Tycker jättemycket om den. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Ingen irritation. Du bara klabbar över huden efter rengöring. Funkar alldeles utmärkt. Går också att ta på en bomullspad och svepa över. Men personligen gillar jag att hälla ut i handen och bara klappa in. Jättetrevlig verkligen. Två stycken saker som jag egentligen kan säga samma sak om. Nu är de här lite klebbiga ser jag. Och det är egentligen, de här två är ingenting speciellt. Det här är dag- och nattkrämen. Här har vi dag och här har vi natt. Nattkrämen är inte fet nog att räcka för min torra hud kvällstid. Men den är inte heller att jag känner mig helt torr och strippad morgonen efter. Så jag kan absolut använda den. Jag föredrar bara och är väldigt van vid en fetare nattkräm eller nattmask. Med det sagt, har du en mindre torr hud, så skulle du nog gilla den här. Dagkrämen är samma här, den är inte tillräcklig på egen hand. Jag tycker att den återigen, den är trevlig, den sitter fint under makeup. Den känns lätt på hur den sjunker in fin och så. Men båda använder ord som typ så här deep hydration och så, det tycker inte jag att den ger. Ja, jag tror att de är väldigt, väldigt fukt proppade, men inte så feta. Trots att nattkrämen till exempel ska ha avokado oil och så i sig, så upplever inte jag någon av de här som speciellt feta. Och som sagt, tjatar om det igen bara för att förtydliga, jag är väldigt torr. Och det finns en anledning till varför jag älskar fetare, krämigare, rikare produkter, barriärkrämer etc. Även sommartid. Med det sagt, jag tror att jag kommer fortsätta använda de här för att jag tror att jag kommer fortsätta använda de här just för att sommaren kommer nu och jag behöver såklart inte lika mycket fett på sommaren som på vintern. Så jag gillar dem, men ingen kärlek, det är liksom inte så här, eller jo, lite kärlek är det, men det är inte, det är ingen sån här livslång commitment så jag kommer köpa dem om och om igen. Men de är absolut inte dåliga och prislappen är väldigt, väldigt rimlig tycker jag. De släppte ju en till dagkräm efter min initiala video. Och det här är deras Healthy Glow Face Cream. Och det var den här som jag skulle säga är otroligt lik Honey Glow Moisturizer ifrån Hicka. Och som ni ser här också så förpackningen är helt annorlunda och sådär. Så att ja, väldigt, väldigt liksom stor skillnad så. Men produkten i sig är väldigt, väldigt lik. Alltså den har samma typ av gelbaserad, eller vad ska man säga, lättare lotion konsistens som dagkrämerna. Båda har mycket lyster i sig. Jag tycker om den här jättemycket. Jag tycker nästan bättre om den här än daycreamen. Men jag tycker att de typ är samma återfuktningsmässigt och så. Men att den här ger mycket mer lyster obviously, för den här har typ ett mer kosmetiskt glitter i. Det står också att den här niacinamid och vitamin E i sig. Har den här, det är den första. Nej, det tror jag inte. Alltså, här har du
glycerin och hyaluronsyra. Så att jag tror kanske att det är därför jag tycker bättre om den här. Den här jobbar typ mer med hudbarriären och... Eller nej, förlåt. Mycket mer med elasticiteten i huden. Och att den ska vara typ medgörlig och mjuk liksom. Ja, så. Jag vet inte hur jag ska förklara, men så. Men det ger ett väldigt fint glow som inte känns eller... det känns inte som smink eller som en glitterprodukt överhuvudtaget, men du får väldigt mycket glow av den. Och är jättefin under makeup. Har inte pillat, ingenting sånt. Superfin. Men inte jättemycket glow. Och skulle jag välja, så skulle jag typ ta vilken av de här som helst. Jag tycker att de är väldigt, väldigt likvärdiga. Det måste jag säga. Men jag gillar den jättemycket. Och sista produkten är från L'Aquila som jag har recenserat, är då Hyaluronic Boost Ultra Moisturizing Serum. Den här tycker jag också väldigt, väldigt mycket om. Det är ett återfuktande serum. Det är ett oparfumerat återfuktande serum som jag tycker är mer... jag hade nog inte kallat det här för återfuktande serum. Alltså typ så. För att jag tror att många skulle blanda ihop den här med ett fuktserum. Det här är ett... alltså det är ett återfuktande. Men det är inte i min mening ett fuktserum. För att den är fetare. Jobbar jättemycket mer på djupen. Än bara traditionellt hyaluronic acid serum typ. Jättetrevligt. Superåterfuktande. Väldigt plumpande. Lite kladdigt, väldigt fint under makeup. Jag gillar förpackningen. Jag önskar dock att de hade fortsatt med pumparna. Eftersom, eller vad man ska säga. Jag hade önskat att de hade valt den här varianten. Eller den här varianten. Även på serumet. Jag är ju inte världens biggest fan av den här typen av pipett. För att det är så enkelt för folk att dutta dem på ansikte, händer och så. Och ni får in skit och skräp i den. Plus att den... hela tiden här, varje gång du gör så här så släpper du in luft i produkten. Och luft gör ju att produkten blir sämre, snabbare. Så hade jag valt något så hade jag valt att det var den här typ till pumpvariant. Men produkten inuti, jättefint. Älskar på min torra hud. Supertrevligt återfuktande mjukgörande serum som jag tycker återfuktar på djupet. Mycket djupare än bara ett traditionellt hyaluronic acid serum. Jag gillar också förpackningen. Och jag gillar överlag allting egentligen. Det är ingenting i hela L'Aquila som jag är så här: nej fy fan, vad är det här? Det skulle kunna vara så med vitamin C-produkter, som har släppts nu då, som jag inte har testat än. Och varför tänker ni? Jo, för att vitamin C är väldigt svårt att hålla stabilt, så att man får någon faktiskt långvarig effekt. Plus att vitamin C är en sån här ingrediens som är otroligt tvådelad. Antingen så älskar man vitamin C eller så hatar man vitamin C. Och om jag måste välja så hatar jag vitamin C. Det betyder inte att det inte finns vitamin C-produkter som jag tycker om, för det gör det. Men ofta så är det otroligt svårt att formulera ett bra vitamin C-produkt, punkt. Om man vill ha vitamin C fördelarna över tid. Men jag tycker att L'Aquila är jättebra. Det är otroligt basic. Och det är någonting bra. Att ha någonting basic som alla kommer att tycka om. Lätt att använda. Det är tydliga instruktioner. Det är inte för många steg. I like it a lot. Jag hoppas att de i framtiden släpper en oljerengöring. Som jag kan använda i kombination med den här. För att jag behöver en oljebaserad rengöring för att få bort all min makeup. Älskar den här. Ni får aldrig sluta göra den här L'Aquila. Jag hoppas också att de kommer med en återfuktande toner. Tänk typ lite essence liknande, flottigt, gött. Men det kanske är lite bättre till, eller passar till hösten eller nästa höst. Och så, brun utan solen kommer jag prata mer om igen i framtiden. Säkert de andra grejerna också. Jättebra L'Aquila, bra jobbat. Grattis Pernilla Wahlgren till en superfin lansering. Prispoint, jättebra. De får ett riktigt fint betyg som helhet på märke. Jag gillar verkligen förpackningarna, prissättningen, visionen, allting. Jag tycker att det är ett trevligt hudvårdsmärke. Och det är alltid roligt tycker jag när hudvården är gjord och framtagen i Sverige för vårt svenska klimat. Det tycker jag är superhärligt. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör super mycket rolig content här på min kanal. Minst 3 gånger i veckan så får ni skönhetskalendrar. Tänkte säga, nu du är jag inne på adventskalendrar redan. Det börjar inte förrän i höst. Men 3 stycken gånger i veckan så får ni minst skönhetsvideor. Och det är väldigt roligt om jag får säga så själv. Tack för att ni kikade idag. Så ses vi igen snart. Hejdå.